HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Får inte riktigt pucken på mål och så Karlsson som dräller och då kan avgöras och det gör det. 5-3 HV. Nej, men framförallt en viktig vinst. Sen är det mycket saker som vi vill förbättra och som vi tycker att vi ska göra mycket bättre. Men som sagt, en viktig vinst. Vad är det vi behöver förbättra som du ser det? Vi känner att vi har mycket mer att ge och vi har mycket mer i vårt spel som vi vill få ut. Det är det vi håller på och ska finsläppa ikväll. Mm. Det är ju, så har det varit en hel del av de här matcherna. Att ni säger, vi tar 3 poäng men vi är inte helt nöjda med prestationen. Men ändå, det är ju en enorm styrka att kunna ta de här 3 poängen. Ja, absolut. Det är ju det viktigaste i slutändan. Men sen är det lite smågrejer. Jag tror att mycket handlar om att komma tillbaka och göra systemet till 100%. Jag tror att det känns som att vi vill väldigt mycket. Vi kan få ta ett steg tillbaka och hålla oss till systemet. Mm. Var det lite rostigt efter uppehållet eller hur kändes det där? Hur snabbt kommer man in i grejerna igen? Nej, men det går ganska fort. Jag skulle nog säga att det var som jag sa innan, att det känns nästan som att det är lite övertaggat ibland. Men det var riktigt kul att vara tillbaka. Mm. För egen del av starten här i HV71 sen du kom tillbaka Niklas, de här första matcherna och den här första perioden sen Hockeyallsvenskan drog igång. Hur känns det i kroppen för egen del liksom, och formen och sådär? Ja, det känns jättekul. Alltså det är verkligen, jag tror jag aldrig haft det roligt när jag spelat hockey någon gång. Så. Och liksom, och formen och sådär, hur känner du kring den? Nej, men det känns bra. Som sagt, det är roligt att spela, så länge man inte tänker på formen så tror jag att det är bra. Ja, men det är lite annorlunda typ av hockey och kanske en hockey som passar dig ganska bra med liksom mycket, det är mer fysiskt spel än SHL och sådär. Ja, jag vet inte riktigt. Det är väldigt annorlunda hockey. Det känns som att man får åka väldigt mycket med skridskor och det är väldigt fram och tillbaka. Så ja, det kanske ni får glömma om det passar bättre eller inte. Nej, det vet jag inte. Men det ser ut som att du trivs på isen i alla fall. Ja, jag har verkligen riktigt roligt. Så dropp från Huttala, nu finns möjligheter. Bra prickskytte. Tyler Wessel. 4-2. Ja, då var han uppe på 9 mål också i skytteligatoppen. Match ikväll och sen match imorgon igen. Tingsryd hemma på plan. Då spelar vi den här 50-årsmatchen. Du har inte varit med alla 50 år, Niklas. Nej. Men ganska många har dem ändå. Ja, inte så bra. Men det ska bli riktigt kul. Ja. Jag hoppas att det blir lite tryck här inne på lördag. Det kommer det garanterat bli. Om man tittar, liksom, vem var din idol när du var liten i HV71? Vem såg du upp till? Ja, men det var ju de här Örnskog. Jag får ju säga Stille. Även att han är tränare. Ja, men och sen Pelle och Bosse och Ekan liksom. Det var ju de som var idolerna liksom. Och 50 år som vi firar imorgon då, vi har ju massa hjältar här på läktaren. Vi har ju laget från 71-72 som ska ut på isen innan. Niklas, om du får trolla fram ett minne ur 50-årshistorien, vad är det som är starkast hos dig? Som spelare? Nej, som supporter liksom. Ja, du får välja själv. Nej, men som supporter är det nog... det är nog guldet 2004, tror jag. Det tyckte jag var riktigt häftigt. Var du här inne och upplevde 7:e finalen? Ja, jajamän. Jag stod med de här löpsedlarna och delade ut. Och det var riktigt häftigt. Kan du tänka dig då att några år senare skulle du stå där själv med de här killarna? Ja. Ja, det kunde jag. Ja, det var så. Ja, man kanske inte var riktigt... Ja, så, ja.
Ja. Du, innan vi släpper dig till samlingen, mustaschen Niklas. Det går ganska bra med den där, tycker jag det ser ut som. Jag tror inte, jag tror den är på topp nu, nu blir det nog inte bättre, tror jag inte. Alltså, du har nått piken? Jag tror det. Ja. Det känns så. Hur är det i laget annars med det här mustaschen? Hetsar ni mycket vem som ska få bäst mustasch? Eller hur? Nej, det är väldigt lugnt i år, är det. Ja. Jag vet ju, det är, finns ju en som går och gömmer en sån riktig musch, alltså. Ja, vem är det? Mattsson. Ja. Han där, oj. Men han behöver raka resten. Så ja, jag vet inte, han vågar inte riktigt. Vi får hoppas att han gör det. Ja. Så Mattsson är din favorit i den här mustaschligan? Ja, absolut. Ja. Vi får se, jag lägger mina pengar på det här. Jag tycker den ser riktigt bra ut. Tack. Ja. Du, stort lycka till ikväll, Niklas. Vad kommer du ha för känsla när pucken släpps klockan 19? Jag är taggad. Det låter bra. Kör hårt. Ja.